Större delen av jordklotets yta är täckt av vatten. Utan vatten, inget liv. Vi badar och leker i vatten. Vi behöver vatten för att överleva. Vatten ger oss energi med mera. Allt detta känner vi till. Vatten är ett livselixir. Men vatten finns också på oönskade ställen, som till exempel i våra bostäder, då ofta som fukt i väggar och golv i källare. I fuktig miljö trivs och växer bland annat mögel. Vi försöker att åtgärda detta med traditionella metoder genom att gräva och dränera kring våra fastigheter och hus. Men i de flesta fallen räcker inte detta, därför att kapillärkraften, den stigande fukten i våra väggar, inte påverkas av dränering eller att vi klär in grunden med fuktavvisande material. Istället stänger vi in fukten i väggarna. Därmed skapas en gynnsam miljö för tillväxt av mögel. Hur kan man då stoppa den stigande fukten? Indusil är svaret. Här ser vi ett av många fuktskadade egna hem. Husägaren har försökt att åtgärda problemet med fukt och mögel genom att gräva, dränera och applicera en fuktavvisande matta på utsidan av grunden. Efter 2 års tid har husägaren samma problem med fukten. Indusil är en tunnflytande färglös vätska som är godkänd av kemikalienämnden. Indusil injiceras med ett tryck av 2 kilo. Indusil skapar ett spärrskikt för den stigande fukten. Innan injiceringen kan påbörjas borras hål i väggen, 10 cm upp från plattan med 10 cm mellanrum till ett djup motsvarande 2/3 av väggens tjocklek. Här ser vi hur indusil injiceras. Vid injiceringen trängs eventuellt stående vatten ut ur väggen. Efter det att behandlingen är klar pluggas hålen igen med plastpluggar. Före åtgärd med indusil mäts fukthalten i väggarna. Här ser vi ett landshövdingehus som före behandling hade en fukthalt på 40% i väggarna. 2 veckor efter behandlingen har fukten i väggarna sjunkit till 19,3%. Beroende på det spärrskikt mot stigande fukt som indusil nu har skapat kan ingen kapillärstigande fukt tränga upp i väggen. Normalt sker en sådan här mätning 3 till 6 månader efter behandling med indusil. Den kvarstående fukten i väggen torkas ut naturligt utav rumsluften. Hur fort detta går är helt beroende på hur god ventilation som finns i den aktuella källaren. Indusil kan även enkelt sprayas på tegelfasad med mera och skapa där en vattenavvisande yta som kan andas. Vi ser här ett exempel på en obehandlad fasad och en fasad som är behandlad med indusil. Indusil tränger in cirka 9 mm djupt i fasadytan och är även smuts-, mossa- och algavvisande.